Att fortsätta din löpning under vinterhalvåret gör underverk för kropp och själ. I denna delen av löpskolan har vi tagit hjälp av ASICS, elitfriidrottare och frontrunner Moa Hjelmer som ger sina bästa tips inför vinterlöpningen. Ett bra tips är att ha en plan för sin träning. Eftersom vintervädret inte alltid lockar och det kan ta emot att ge sig ut ibland. Bestäm på förhand hur ofta du ska träna, hur långt du ska springa eller hur många intervaller du ska köra. På vintern så kan det vara ganska halt underlag och då är det viktigt med bra grepp under fötterna. Så ett par löparskor anpassade för höst- och vinterlöpning kan vara ett bra alternativ. Både för att inte halka men också för att behålla ett naturligt löpsteg. Det kan vara ganska svårt att motivera sig att gå ut på kvällen när det är mörkt. Så om det går så är det bäst att springa på dagen när det är ljust. Man blir ofta piggare, skönare känsla i dagsljus och så får man ju lite D-vitamin också. Att göra samma sak blir ju lätt tråkigt som att till exempel springa samma runda om och om igen. Så att försöka variera sina träningspass för att göra dem roligare är ett bra tips. Testa olika distanser, olika terräng och olika löpformer. Till exempel intervaller, löpskoning och olika fartlekar. Rätt kläder och rätt utrustning är jätteviktigt för att få till bra träningspass under vinterhalvåret. Klä dig efter väder och träningsform. Vantar är ett jättebra tips att ha på sig. Pannlampa för att se och även reflexer så att andra ser dig. Vi har allt du behöver för din vinterlöpning. Kom in till oss så hjälper vi dig.